Sparlock, attack! Och nej, det är Sparlock. Kevin! Någon måste komma och rädda oss. Kevin! Sparlock, använd Kevin. Dina krafter, Sparlock. Hallå! Hur var det på förskolan? Bra. Kolla Sparlocks magiska mantel. Kevin, vad är det där? Det är Sparlock, en magisk krigare. Aha, en magisk krigare. Jag fick den av en kompis. Alla andra ska se filmen. Får jag också det? Jaha, du fick den av en kompis. Du gillar den ganska mycket, va? Kan du inte komma hit så får du lite mjölk? Är Sparlock magisk? Kevin, vem gillar magi? Jehova eller Satan? Satan. Precis. Magi är fel. Därför hatar Jehova det. Vill du verkligen ha såna leksaker som Jehova hatar? Minns du vad vi läste om på familjekvällen? Vilka är det här? Adam och Eva. Precis. Lydde de Jehova? Nej, de var olydiga mot Jehova och han blev jätteledsen. Och tänk om du är olydig mot Jehova och leker med sånt han inte tycker om. Tror du att Jehova blir glad? Eller ledsen? Ledsen. Ja, vill du att Jehova ska bli ledsen? Nej. Jag vill inte att Jehova ska bli ledsen på mig. Nej, jag vill inte heller att Jehova ska bli ledsen på dig. Så, vad vill du göra med den här leksaken? Kevin, jag är så stolt över dig. Du har gjort mig väldigt glad. Och vet du vem mer som är glad? Jehova. Precis. Och Jehova älskar dig jättemycket för att du vill lyda honom. Men vet du vad jag vill göra nu? Vadå? Jag vill sticka ut och cykla. Ja! Häng med!